okej. Okay. Yeah, Francis. You might wanna heal. Okej, okay, jag ska inte springa iväg nu. Perhaps. Vad fan skulle han då? Saint... Time pipe bombs in here. Jag tar den. Vart är den då? Här, men jag kan inte plocka upp den. I can't pick it up. Jo, jag tog upp den visst. Oops. Mm. Åh jävlar. Här försöker man ha en fridfull dag och sen kommer du med alla dina zombiepolare. Vart är du? Där. Åh jävlar. Åh shit. Kid. Här har du lite vapen om du vill. I'm just kidding. No. Give me some pills. Han, typ, han låter som han är 40 år typ. Mm. Det är inte att vi skriver. I know. Så det är kul om vi snackar med. Han är så konstig, jag vet inte om jag vågar. Hej. Ja. Har du stått här hela tiden? Ja. Och charger, Tog han mig? Varför tog han mig? Ja, alltså jag aktar mig typ. Varför tog han mig för? Ajajajajaja. Jag hade inte gjort han någonting. Du var offret. Fan, killen var ju odödlig. Men shit, jag sköt han 3 gånger med den här. Skarvapnet. Ja. Jag hatar den här banan. Ja, men den här är lite irriterande alltså. Du kan alltid fejla stort. Ja, alltså, ja. Witch. Oh jävlar, jag glömde. Det där var ju tokigt gjort. Jag glömde det. Jag följer efter den här killen, Bizarro. Han verkar veta vad han gör. Något. Witch. Ja, jag har också en witch. Hon sitter där uppe, tror jag. Ja, stod du där? He's on the roof. Vart är alla? I have no idea. He has no idea. Builds. Over where? No. Mm-hmm. Jag ser inga pills. Sluta jag behöver inga. Nej, inte jag heller. Det gjorde jag säkert. Om jag hittar dem så tar jag dem ju. Men... Alla tar. All right. Babe, come up here. Ni stod och väntade på mig alltså. Jag skulle ha dragit ut på det riktigt länge. Ah, det är en jävla hunter där borta. Ja, ah, där var han. Dö då. Oh, där, nej, jag ska ta smoken mig. Ja, du föll ner den lite där. Och hunter bakom dig. Vilket jag. Åh, vad kul du är. Men det går så jävla svårt ju. Varför vill alla döda mig? Du så kolla alla. Allting. Allt kommer runt mig. Vart är du? Med Louis. Ja, där är jag vid dig. Hi. Wow. Vad vill ni mig? Ajok. Chilla. Fan. Tappa luften. Secondary. Boom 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 boom. Jag säger håll käften, Erik. Hur hade du reagerat då? Typ. Jag hoppar ner i hålet jag. Jag följer med. Jävlar, man spittar ner. Åh, bra. Det kunde ha sagt innan jag hoppar ner. Nu står jag här. Nu står jag här inne. Ser du mig? Oj, det var Louis. Första gången du har mindre hopp än mig. Okej, kanske inte så mycket längre till dem. Oh shit, han har en jockey på sig.
Nej, den jockar vid dig typ. Ja, nu är jag snedslagen också. Det spelar helt sjukt. Så jävla overkligt. Jocken kommer nu, då dödar jag. Nej, jag har redan dödat honom. Ja, nu är en hunter där däremot. Far. Jag är ju här, jag ligger. Kan du inte någon hjälpa mig? Ja, navel. Ofta han överlevde. Saint Killer. Han är min rival. Åh, en heal. Jag tror jag healar. Om det är okej. Okay. Nej. Jag tar pain pills. Åh, oh, vad gulligt att ni väntade på mig. Ni väntar inte på mig? Nej. Vad fan är ni nu då? Här nere. Oh, jag blev rädd vart Louis kom ut. Det känns som att vi ska hit. Jag har typ kört den här banan 100 000 gånger, men jag glömmer alltid bort det här stället. Du glömmer bort alla ställen, säger du? Ja. I'm so terrible. Nej, witch. Yeah. Hon sitter där. Gå inte dit då, jävla okay. Fire, dude. Oh shit. Charger. I kill him. Cool. Kom till mig. Vad skrattar han åt? Det var inget kul. Hugg en ax. Hej. Åh, shit, en spelare. Åh, jävlar! Fan, äcklig. Ajajaj! Åh, hundra av. Spelar skratt åt mig. Okej, det var lite kul. Skrattparty. Hör du mitt fejkskratt där i slutet? Oj. Där. Åh, men du är det. Men de bara kryper upp på mig. De är som larver. Åh, jävlar. Hör du? Vart ska vi? Oh, här har jag fan aldrig gått ner. Jo, det här hålet kommer jag ihåg. Seriöst, jag har inte gått ner. Det var inte meningen jag skulle gå ner här, jag ramlade faktiskt ner. Alla bara står och tränger på ett rör. Därför hoppar jag ner. Åh, oh, just ja, det här stället. Har inte vi recordat den här mappen förr? Åh, oh, han är uppe! Oj. Okej. Guys, I'm really hungry. Healing. God, I feel awful. I feel terrible. Han tycker du är värsta tönten. Tycker han? Jag frågade han på Steam, han bara, vilken nörd. Mm, nu ser det. Det är nu jag ska skriva. Do you think I'm a geek? Och sen är det såhär sur gubb. Gör det. Sån här. Nej, skriv det sen, sista. Oh shit! Oh shit, kolla bakom dig. Jag alltså, vet, kolla. Jag laggar fast. Och det skriver du sen när vi har klarat det här på sista banan. Då frågar du, do you think I'm a geek? Det skulle vara så jävla kul. Ja, skulle oh, yeah. Jag har inga ammo. Oh. Jag har aldrig varit i alla de här rummen här. Jag bara kryper rätt. Jag har bara gått rätt första gången. Ska man in här eller? No smoking. Yo, thanks man, skriver jag. Kill the fucking boomer. Men jag går inte först, jag är för svart för det. Okej då. Där är någon där framme. Whoa. That's some dow! Adrenalin tror jag. Hey guys. Jävlar, vart är ni? Här, vi på andra sidan. Han verkar veta vart vi ska. Ja, här skulle vi upp. Den spitter här vet jag. Men vi tog den. Aha, bra. Kom, upp här. Jag hör några där nere eller här uppe. Åh, jävlar. Shit. Åh, shit. Fucking hell. Jag kastar en pipe. Åh, Oh shit, stackars. Stackars Saint killen. Du får rädda han, jag pallar inte. Jag behöver faktiskt ingen first aid. Om jag ska vara helt ärlig.
skulle inte sitta helt fel med en adrenalinspruta, men... Nej, jag har en adrenalinspruta, jag har ju. Hey, safe house ahead. Let's go. Let's go. Come on, let's go. Haha. Nej, vänta. Är det här Windows XP eller? Pipe on, where? Come on, babe. Han har sån defibrillator. Kom in då.